Duktigt mulad. Måste inte. Pengar för sidan. Bil. Väderstreck. 240. Det är en tvåsitt. Har han? Han är på väg ut. Han är döden. Deras kompisar kommer väl antagligen. Ligger ett grepp här nu då, Jönsson. Honom. Kan du plocka på det där? Jag måste hila. Yes. Vart var hans spolar? Bakom bilen. Nej, det var ingen stock för honom, inte? Nej. Han fick stock. Det var dåligt. Turbodog är det va? Jag gömmer bilen inne i garaget här. Jag ser dem, spolare syd, söd, syder, syder, två syder. Syd, söd, syder, jag har knockat en utav dem. Döde han, spolare var till höger. Precis bakom, han gick bakom honom. Han är vid stenen. Kryper fram till sin polare där. Nej, jag missade precis! Jag satte han, eller någon satte honom. Så, oh, han är död. Om en sten drös. Stone drös. Jag stod ju för fan öppet för dem när jag sköt. Jag älskar att man inte kan stå nära väggen alltså. Jag såg en bortom stenen här nu. Han sköt mot mig med car. Jag håller på att heala här nu. Håller du på att pusha vid ett spisel? Ja. Det är två där framme, Karl. En är duktigt skadad. Kuken! Men han tittar inte fram. Nej. Han har flankat. Han är skadad som fan vid stenen där. Han sprang! Jag älskar mig. Jag knockar han. Kan du krypa ner i... Ja, jag är på väg. Jag knockar en vid vedspis lik. Det kittlas. Men nära oss igen. Ja, pushar. Ner och stäng dörren. Ja. Hoppat av. Där såg jag en. Jag springer för jag blev beskjuten från avstånd. Åh, det är flera! Klar ut. Jag blev skjuten från alla håll och kanter alltså. Det är det igen. Jag har taggat två. Jag har en här borta, jag har knockat en. Jag är på väg mot er, men blir jag träffad en gång. Här ser jag en. Fuck. Måste ta mig lite skydd där. Du fick upp honom? Ja, jag fick upp honom. Det är folk till vänster och sånt. Det är minst... Ja, jag har satt två stycken, men det kan vara fler. Jag sprang uppåt höger lite grann, såg det ut som innan. Jag fattar inte varför han håller koll på mig fortfarande där nerifrån. Akta dig. Där, jag knockar han. Han är ute för det blå nu. Han höll på att ta upp en han jag knockade. Han som sköt mot oss nu är ute ur det blå. Och skjuter på sig ryggen. Broken. Där dog de. En till! Nej, uppe! Ja, oh, kan inte stå här eller? Han måste ju gå fram. Han är utanför blå. Ja, det är bara chilla.
Nej. Då är han knockad. Akta en till då. Ja, han lär ju vara close här då. Akta vid trädet. Ja, skitsamma. 4255 var han. Vi kommer få två i ryggen snart. Och det är en till där. Jag har inte bara fått sätta han i huvudet eller? Ja, jag har gjort det. Jag var två stycken utanför zonen. Nere... Skit i väst, väst. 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 Sätta till höger måste springa två. Han är knockad. Kom en till bakom han. Sätta han. Han är nere. Amen. Det var en längre fram också. Jag satte han en gång. Han knockade. Död. Botten går så nära mig så det låter som du skjuter mot mig. 11 kvar. Cirkeln är inte häftig. Jag har knockat den sista där borta som så. Lite marginal. Han är trädet kvar. Död. Det var den jäveln som var på oss där uppe vid huset. Är de i det blåa huset eller vid det blåa huset? Det är blått tak. Taket. Blått tak. Ja, de är precis utanför innanför dörren. Jag har träffat ett två. Vänta lite. Jag har två smokes. Nu öppnar dörren. Vi måste... Jag är precis utanför. Det är måste han vara. Det är fönstret där. 30-60 cirkel. Mm. Jag pushar ner till trädet nu. Han gick ut. Jag har inte sett någon. Han gick ut från huset precis där snubbe. Så de valde nog att lämna det. Jag pushar fram till trädet här nu. Mini. Ja, han är utanför. Satt han. Två utanför. Knocka en utav dem. Knockad. En är jätteskadad där. Två knockade. Jag bandagerar. Han har gått in i skjulet tror jag eller? Har du granat Jocke och drar in mellan kåkarna där? Ja, jag har ju det men jag tänker de är i skjulet. Jag vill bara vänta ut dem. Nej, de är bakom. Bra. Mycket bra. Lät som en plate.